Marie Norin är en numera sörmländsk författare som bor i Mellösavik. Hon skriver alltså både för vuxna och barn, både lyrik, prosa, lyrik, prosa. Den här boken kom förra året och i år var det dags för en barnbok som heter Bettan. Men vet ni vad, jag tror att den skulle kunna vara rätt intressant för vuxna också. Och illustrerad av Elisabeth Eriksson. Ta en titt.